Hejsan på er, jag står här i stallet, har precis tagit in alla hästarna och har Nalle på gången för att jag ska hoppträna Dolly och medans jag hopptränar så ska Isabel rida Nalle och han är ganska smutsig som ni ser, nej det ser ni inte alls speciellt bra. Det är faktiskt värre än vad det ser ut, alltså hans rumpa är jättesmutsig. Så jag ska ta och borsta honom först och sen ta ut Dolly tänkte jag för att det här kommer ta lite längre tid än Dolly. Klockan är, flugor, jo. Klockan är i alla fall 5:05 och klockan 5, nej, absolut inte. 5:30, 17:30, så ska jag hoppträna och vi ska hoppa här hemma då alltså. Det är väldigt skönt. Så jag har 25 minuter på mig och gör ordning 2 hästar. Och som ni vet har vi bara en sadel, så Isabel tar med sig en egen. Det är faktiskt en alldeles gammal sadel. Så vi vet att den passar bra i alla fall. Men jag måste faktiskt börja göra i ordning här. Men ni får hänga med på lite stallvlogg idag. Som vanligt när jag går i skolan så är stallet fixat. Eller mockat plus vattenhinkar. Lite morgon här så ligger inne då de gick ut ganska tidigt i morse. Inte riktigt hamnat upp tyvärr. Men ja, jag måste faktiskt börja borsta nu för att hinna klart med båda hästarna innan de kommer. Nu har jag precis gjort i ordning Nalle här och han står i boxen och mumsar på lite hö. Sen har benskydd på sig och så får jag vänta på sadeln sen. Men han är redo i alla fall, borstad och hovarna kratsade. Men nu måste jag ta ut Dolly på gången och göra ordning henne. Hej! För att snart kommer då! Dolly är redo för hoppträning. Sadlad, benskydd, borstad, taggad. Så nu väntar vi bara tills han kommer så jag kan salla Nalle och sen går vi ner och bygger och hoppar. Kolla in Boris villa frisyr. Vi ska ut på ängen nu och rida lite lätt. Oj, se. Hon har typ fått en bula här också. Jag bara, men vad har du gjort? Ja, men nu drar vi ut och rider lite i alla fall. Det börjar mörkna, men jag tror vi hinner tillbaka innan. Det borde vara lugnt. Så nu drar jag och Boris ut och rider. Och sen efter ska jag utvärdera lite hur det gick med Nalle och Dolly. Nu är jag och Boris tillbaka. Klockan är 7:05. Jag har tagit av alla grejer, oljat lite hovar och jag tänkte faktiskt ta in henne i boxen nu.
att hon blir lite otålig. Ja. Nej. Hejdå. Duktig Boris. Hon vet hur man ska göra. Ska jag bara ta din grimma så kan du klia dig sen. Ja. Men Boris. Ja. Jag stänger först. På Instagram så la jag upp så här, om ni har några fler rykten om mig. Jag vill jättegärna göra en till sån här svar på rykten om mig fast 2.0 då. Så jag la upp på Instagram och frågade om ni har några fler rykten om mig. Och jag tänkte att jag ska göra en video om det. Men sen, alltså jag har fått lite så här konstiga rykten, alltså som typ verkar påhittade. Så jag tänkte dra dem i den här videon, alltså bara några stycken. Nu, bara för underhållningen skulle, fast det här är verkligen jättekul. Typ det här är inte ett rykte, det här är ju bara någon som har hittats på. Men vissa säger att du är homosexuell och därför vill du bara ha kvar Dolly och Morran och sälja Nalle. Jag är inte homosexuell. 2. Om jag skulle vara homosexuell så tror jag inte att det spelar någon roll vilket kön mina hästar har. Alltså det är verkligen så skumt. Ja, nej. Eller så här, jag har hört att du är en av Sveriges fattigaste människor, men det stämmer ju inte. Haha. Älskar dig. Älskar dig med. Jo men alltså man kan ju inte vara fattig. Om jag skulle vara en av Sveriges fattigaste människor så skulle jag aldrig någonsin kunna hålla på med hästar. Så. Ja. Mm, ja. Att jag bryr mig mer om min lastbil än vad jag gör om mina hästar. Det vet ni att jag gör. Det vet ni. Fan, ni kan få mig. Oh. Att Morran är dräktig. Man bara yes, tävlade 40 på henne förra helgen. Hon är dräktig. Är det här? Flera i mitt stall säger att du har köpt Dolly svart. Tror och hoppas att det inte är sant. Jag känner att det måste vara väldigt svårt att köpa en häst svart. Jag vet inte, det känns som att det skulle vara väldigt svårt bara. Och sen så äger jag faktiskt inte Dolly. Det är VG Horses som gör det. Så att jag äger henne inte ens. Och om jag... Hur köper man ens en häst svart? Jag vet inte. Okej, det här var några rykten jag hade screenshotat. Jag ska se om det har kommit några nya nu. Jag ska bara dra någon till. Men alltså, jag tycker det är så kul att läsa rykten om mig. Alltså, det är... Ja. Att du rider Nalle på lägre klasser bara för att få rosetter och fina resultat i TDB. Alltså... Jag vet inte om NM räknas som lägre klasser och Nations Cup i Virden. Men... Det får man väl avgöra själv då. I don't know. I don't know. Okej, alltså jag har fått så många rykten så jag tänker jag kör något vanligt också, inte bara såna här skumma rykten. Men jag har hört att du skulle vara den där divan i ridsporten som har allt nytt och alla trender. Sen så har jag ju följt dig sen du började med YouTube så vet jag att det inte är så. Nej, alltså det är klart. Jag har fina grejer. Jag har fina hästar. Jag skulle absolut inte säga att jag är divig. Jag bossar inte runt eller någonting. Och sen att jag har fina saker. Ja men sure, men jag betalar för det själv. Ja. Men det är klart att jag har fin utrustning. Jag har fina hästar. Men som sagt betalar jag för mycket själv. Inte allt, men mycket. Så då. Men som sagt, jag kan inte stå här och bara jag är inte en diva. Eller jo, typ diva. Jag kan säga att jag är inte en diva. Det är någon som skrev också att typ så här, att jag skulle vara klassens drama queen. Så läste jag upp det för mamma och hon bara pff, du är så långt ifrån drama queen man bara kan komma. Jag är verkligen där, blir det drama så jag bara stay out of it. Jag orkar inte drama. Så nej. Nej. Men det var de ryktena jag tänkte ta nu. Jag ska göra en svara på rykten om mig. Hashtag 2. Men alltså jag bara kände det, alltså jag älskar att läsa upp rykten. Så jag bara kände att ni behövde höra några fler. För det är jättekul. Men jag ska ta och göra foderhinkar nu faktiskt. Och då kommer mina hästar börja skrapa. För att eftersom nu är klockan 7:55. Och då kommer de börja bli hungriga. För att det är liksom en timme kvar till middag bara. Och då är det så nära i tid så vill de ha nu istället. Så de kommer bli asjobbiga.
Men vi stänger dörren här, va? Hejdå Boris. Nu stänger vi igen. Nu går de att skrapa. Men jag tar och gör hinkarna nu bara. Jag kan säga vad de får först. För att nu har vi fyllt på lagret igen. Eller alltså, förlåt. De får det vanliga. De får müsli, de får mineraler, de får B-vitamin, de får salt. Så nu fixar jag bara det. Lite snabbt. Och sen ska jag ha hörpåsar också. Hinkarna är klara. Så nu går jag bara ut och gör hörpåsarna. Så det stannar klart. Så där, nu har jag precis gjort klart hörpåsarna här. Och det tar faktiskt sin lilla tid nu när det är en sån där slarsball. Det är lite jobbigare än vanligt hö. Att liksom bara ta kakor av. Så det tar lite längre tid, men nu är jag klar i alla fall. Och som ni ser är det inte sopat. För som sagt, sopar aldrig på kvällarna. Men nu är de riktigt hungriga här. Men klockan är bara 8:55. Så jag tänker att jag måste vänta i alla fall en halvtimme. Så jag tror jag äter middag först. Och sen får hästisarna här sin mat. Ja, nej. Var du lite blyg? Är det du som är så tiggig? Ja. Jag tar och går in och äter middag. Och sen så går jag ut och fodrar hästarna lite senare. Ska bara ta ut krafthinken här så är klar sen. Nu undrar ni säkert vad som har hänt och vad jag gör i BK-bilen. Men det är så här att det är flera dagar senare och jag håller på att redigera den här videon. Och alltså ska jag vara ärlig, jag hade glömt bort att jag ens hade gjort den här vloggen. Jag bara hittade en massa filmer på min kamera och bara, vad är det här? Och sen så insåg jag att jag även har glömt att avsluta den. Så jag tänkte ta och göra det nu. Genom att vi tar det bara lite kort nu. Så tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa. Tack för att ni tittade. Hejdå!